Härifrån skeppas uppemot 1000 såna här otroligt diskret förpackade paket varje dag. Och det vanligaste innehållet i de här, det är vibratorer för kvinnor och en vätska eller salva som lovar att göra det manliga könsorganet hårdare vid erektion. Det är de riktigt stora produkterna. 那么就是说，目前这些的是在六点之前，这个所有的客户的电话会发出去。Vi lämnar lagret i Kina och vi ska till Indien där myndigheterna har beslutat att förbjuda slakt och försäljning av kokött i en av landets västliga provinser. Ja, beslut. Det här beslutet kritiseras. Beslutet kritiseras och häcklas nu precis som flera andra beslut av de indiska myndigheterna som de har fattat de senaste åren.